temat för den här bokmässan, eller ett av temana, är ju som sagt yttrandefrihet. Och det är ett väldigt vagt och egentligen mångtydigt ämne som dock kan bli ruskigt konkret väldigt snabbt. När man springer på bristen på yttrandefrihet så känner man av det direkt. Jag heter alltså Ola Larsmo och jag är ordförande för Svenska PEN, som är en del av en världsomspännande organisation för författare och skrivande människor på olika sätt och vis. Och vi finns i 110 länder i det här laget. Elnas, du kan ju egentligen introducera dig själv, men ja, vi har jobbat ihop i flera år nu, inte minst med dissidentbloggen som vi ska prata mer om sen. Mm. Ja, mitt namn är Elnas Baglanian och jag arbetar på Svenska PEN och är även redaktör för vår nättidskrift Dissidentbloggen, som vi kommer in på lite senare. Alltså, de år som jag har varit ordförande för Svenska PEN, och det börjar bli det 6 år nu, så jag tillträdde 2009. Det har varit mycket intressanta år, men det är också år som har präglats av en ganska genomgående trend i världen, där man har tvingats se hur yttrandefriheten har inskränkts i land efter land. Det är ju någonting som PEN har att slita med, som är alltså vårt riktigt stora problem. Det som är kusligt att se, det är att yttrandefriheten inte bara minskar i länder som man traditionellt sett betraktar som totalitära stater eller diktaturer, utan även då i länder där man har ett mer eller mindre demokratiskt styrelseskick, alltså där man väljer sina makthavare. Över hela Europa så har det också gått en våg av den typen av inskränkningar som är djupt obehagliga. Vi kan tänka på utvecklingen i Putins Ryssland, men vi kan också tänka på utvecklingen i Erdogans Turkiet. Och just inom ramen för dissidentbloggen så har vi försökt närma oss de här frågorna och försöka skapa ett utrymme för människor som alltså inte längre kan publicera sig med säkerhet i sina egna hemländer. Elnas har ju arbetat som redaktör för den här tidskriften nu sedan den startades 2011. Är det något särskilt ögonblick som du minns så där under arbetets gång? Något särskilt som har hoppat upp och fäst sig i minnet? Det var väldigt spännande att jobba med Iran-numret. Vi gjorde ett nummer om Iran som släpptes några dagar innan valet. Och det var väldigt spännande att komma i kontakt med de journalisterna som bevakade, journalister inne i Iran som bevakade valet och skrev även för oss. Och det här, hur det kändes för dem att verkligen kunna skriva vad som hände där, vilket de inte kunde på de dagstidningar de jobbade. Så att det är också hela, tycker jag, kärnan i dissidentbloggen, att de där texterna som tystas ner får lyftas upp. Och det var verkligen, jag tyckte att då kom det verkligen, ja. Så de var tvungna att skriva på två olika sätt, alltså på ett sätt i sin egen press hemma inom landets gränser, men genom att få en möjlighet att publicera sig utomlands så kunde de tala mer sanning helt enkelt. Precis, ja. Vi ska förklara vad dissidentbloggen är för någonting. 2010-2011 så drog vi igång det här arbetet, och vi från PENs sida blev allt mer frustrerade över att internet, som alla hade uppfattat som då den stora frihetsmöjligheten, och det är det ju fortfarande på många sätt och vis, ändå började kontrolleras allt mer effektivt av olika stater och makthavare. Så att censurgaller började falla ner över internet på olika ställen. Och då kände vi att vi ville bidra så gott vi kunde, så vi började söka medel för att starta en tidskrift där vi inom ramen för svensk tryckfrihetslagstiftning, som faktiskt är en av de bästa i världen, kunde publicera människor som inte själva kunde publiceras i sina hemländer. Och det var så vi började samarbeta med det här. Elnas har ju suttit och redigerat texter från precis hela världen. Vilka var de första numren? Kommer du ihåg de första texterna vi gjorde här? Numren vi gjorde? De första, från början så släppte vi blandnummer, och då var det från Tanzania, Iran. Vi har haft från Vietnam, poesi från Vietnam. Ryssland, Kina. Senast det räknade så har vi publicerat texter från 38 länder. Och vi har ju haft tematexter de senaste. Och då har vi bevakat allt från Turkiet, Mexiko, Burma, Turkiet. Ja. Det är några saker som har fäst sig speciellt i minnet. Jag ska säga att ni kan ju alla själva titta på
den här dissidentbloggen och bilda egen uppfattning. Och när jag nu säger det så kommer ni att ingen av er behöver skämmas om ni plockar fram mobiltelefonen och gör någonting annat nu, för då kan vi säga aha, de tittar på dissidentbloggen. Adressen är alltså de tre dubbelvena, alltså dissidentblogg.org. Så hittar man våran tidskrift. Och vi kanske ska nämna att vi publicerar varje nummer både på svenska och engelska, och vi publicerar även originalspråken, så att det ska inte finnas någon begränsning där, utan författarna ska få skriva på sina på sitt eget språk, och vi översätter alltid till svenska och engelska, så att vi har läsare i många länder, även i de länderna där där skribenterna kommer ifrån. En tidskrift av det här slaget är ju då gratis, alltså det går ju inte att ta betalt för den, så att vi har sökt medel från olika, alltså biståndsorganisationer, vi fått pengar från Sida, vi får pengar från Postkodlotteriets kulturstiftelse för att göra den här tidskriften. Och det är ju också egentligen en bild av, tycker jag, hur biståndspolitiken har förändrats på ett intressant sätt. För tidigare så handlade det väldigt mycket om att vi i väst eller i Sverige hade resurser som man ville föra över till ett land där man saknade motsvarande resurser. Och idag så märker vi från Penns sida att behovet är ett annat. Alltså, så man kontaktar en skribent i Pakistan, så säger vederbörande kanske att jo, men jag har en dator, jag har en smartphone, det behöver jag inte någon hjälp med att skaffa än. Men däremot, jag kan inte skriva det jag vill. Kan ni hjälpa mig att föra ut mina berättelser och mina erfarenheter? Mm. Och det kan vi då göra med hjälp av den här tidskriften. Mm. Det är några, som sagt, som Elna sa, vi började först 2011 med att ha egentligen bara skapa ett fönster och publicera folks texter. Men efter ett tag så märkte vi att behoven var lite större än så. Så de här temanumren som vi har gjort, kan du berätta lite om hur vi kom fram till det? Nej, men det var... Idén kom att vi kände att det är så komplext att man behöver lyfta fram frågorna från olika aspekter. Dels kanske hur situationen för litteraturen ser ut. Det kan handla om journalister, media, kanaler. Att vi ville liksom få mer ett helhet. Och så då testade vi med första temanumret med Turkiet. Och det var strax innan protesterna i Gezinparken. Så släppte vi ett nummer och kom ju. Och det har varit ett bra koncept att just det här, för att leverera en helhet över de olika problematiken i de länderna. För ofta det är väldigt komplext. Så en av de märkliga bedrifterna som du jobbade med, som jag faktiskt är väldigt stolt över att vi lyckades med, det var det här blocket där syriska författare skrev inifrån kriget. Ja. Alltså. Hur var det att jobba med det? Det var väldigt, det var en stark upplevelse. Det var väldigt också så här, vad dissidentbloggen handlar om. Att vi, som du nämnde, vi finns i 110 länder, så att vi har ju ett stort nätverk och det försöker vi använda oss av. Och via poeter, exilpoeter i Sverige, kunde vi komma i kontakt med poeter i Syrien. Poeter som har valt att stanna kvar för att de känner att de måste vara kvar och vittna om det som sker. Och de kom jag i kontakt med. Och det var väldigt surrealistiskt att veta att de befinner sig där. Men de skriver fortfarande, de vill berätta. Just det här att de vill berätta. Och att de blir så glada att det finns... Ja, nu vill jag inte, för att jag vill lyfta fram att vi är så... Men att de når ut på något sätt. Och det var väldigt starka texter, jag tycker det var väldigt, det var väldigt känslosamt att jobba med dem. Ja, det var det alltså, just det här känslan att vi kan nå de här människorna som kan berätta från en av världens värsta krishärdar just nu, ocensurerat och rakt ut. De behöver inte ta omvägen heller över en stor brittisk tidning eller så, utan vi kan publicera dem direkt, alltså det kändes väldigt bra. Ja, och det blir även en annan, det blir ju att man får veta om vad som pågår i Syrien till exempel, ur författarnas perspektiv. Ja. Att det är de rösterna som får komma fram. Och det är väldigt viktigt. Och vi försöker balansera det där hela tiden med varje nummer. Att det ska vara både skönlitterärt och mer reportage. Men då måste jag fråga dig, vad har varit ditt starkaste ögonblick under de här 4 åren?
Ja, och det är nog vårt temanummer om Mexiko som vi arbetade ganska mycket med. Och situationen i Mexiko skiljer sig väldigt mycket från den i Syrien. Va? Att där ser hoten mot yttrandefriheten helt annorlunda ut, men är nog, ska jag säga, nästan lika hemska. Ni känner ju till situationen i Mexiko, alltså att det är formellt en demokrati, man kan rösta på en annan president. Men i samma ögonblick som tidningar och medier försöker närma sig knarksyndikatens handel, inte bara med droger utan också med minderåriga flickor som man tvingar in i en traffickingverksamhet. Mm. I samma ögonblick man gör det så dyker det upp en man med en kulspruta på tidningsredaktionen. Och vi fick med hjälp av svenska ambassaden i Mexiko möjlighet att knyta kontakt med många mexikanska skribenter som öppet kunde skriva om detta. Och sen kunde vi åka till Mexiko och presentera det här. Och då kunde man de mexikanska medierna säga: ja, men vi har inte skrivit det här. Titta, det är en svensk webbtidskrift som har publicerat texter här från Mexiko. Och sen kunde man citera detta och liksom få igång ett litet rum där man kunde diskutera de här sakerna. Mm. Är det någonting här kring mexikanska som du minns särskilt? Jag minns när vi hade den här, när vi släppte numret officiellt. Ja. Två av journalisterna var där som hade kidnappats. Och de vittnesmålen publicerade vi deras, där de beskrev hur det var, vad de hade gått, hur det hade varit och hur deras redaktioner hade liksom, ja, den här, ska vi tillmötesgå de här kidnapparnas deras krav eller inte. Men det var just att de var på plats där och läste de här texterna själva, tycker jag var väldigt, väldigt starkt. Alltså, de kände att de fick ett tillfälle att göra det. Mm. Det sista som vi ska berätta om, tycker jag, vad är det som är på gång nu? Vad jobbar du med för nummer nu? Nu jobbar vi med två nummer parallellt. Det ena som kommer nu i början av oktober handlar om Europa, yttrandefrihet i Europa. Vi är väldigt bra på att kolla, blicka utåt och skriva om, men den här gången vill vi liksom komma lite närmare och se vad som sker i länderna runt omkring oss. Men vi jobbar även med Bangladesh, ett helt nummer om Bangladesh, och många av er vet säkert situationen där just nu med för bloggarna, sekulära bloggare, och bara under det här året så har fyra bloggare mördats, och vi vill fokusera på se vad som händer där och låta dem komma till tals. De blir knivhuggna till döds om de berättar det de vill säga.